Vi befinner oss ju mitt uppe i valrörelsen. Hur många här vet vad ni ska rösta på? Ni behöver inte säga det, men hur många vet vad ni ska rösta på? Hur många vet vad inte vad ni ska rösta på? Det var ungefär lika. Ungefär lika. Och det är spännande, eller hur Vivan? Det är det absolut. Och nu har vi en spännande man med oss här i salen. Nämligen Hampus Brynolf som är ansvarig för sociala medier inom Socialdemokraterna. Varsågod och ställ dig upp här så att jag ser dig. Jag tror att jag behöver snart en ny mikrofon. Men du Hampus, det har varit mycket debatt kring den här frågan med partier och sociala medier. Vad har den spelat för roll hittills i valrörelsen? Ja, håll den. Ja, alltså det är väl flera olika saker. Jag kan börja i en annan ände. Så här. Jag blev lite förvånad att det var så många här som inte visste vad ni skulle rösta. Hela min strategi bygger på att liksom Twitter-människorna eller Twitter-crewet, de vet redan vad de ska rösta. Så där finns det liksom ingen potential, utan där är det bara så här, ut med opinionsbildning för vidare sändning som gäller. Men jag får väl ändra om strategin då, om ni inte vet vem ni ska rösta. Hur löd frågan? Jo, men hur har realtidsmedierna hittills spelat roll? Alltså, man kan väl börja i änden att det spelar inte jättestor roll mellan partierna. Min bedömning, eller som jag tycker det ser ut så, i alla partierna är ganska eller väldigt duktiga på närvaron. Det parti som hade valt att inte ha en online-närvaro eller sociala medier-närvaro, det partiet skulle straffas ganska hårt, skulle jag gissa. Liksom. För det finns en imagefråga i sociala medier-närvaron som är att ja, men vi ska framstå som nytänkande och moderna och framåtsträvande och sådär. Lite närmare. Ja. Med det sagt så har vi sett ett par intressanta exempel. Man kan ta Bajsgate, Moonska till exempel, eller nu senast med Wikman och Chip to Gaza. Som är i relation till realtidsfrågorna. Så här. Mm. Att deras båda utspel och efterdyningar av det som skedde, eller som ändrade egentligen media, det ändrade mediacykeln till att vara i 20 minuter istället för ett dygn. Och för oss som jobbar med politiska partierna så är vi väldigt vana fortfarande att tänka en dagsrytm. Vi går upp och vi tittar på DN Debatt på morgonen, vi lyssnar på morgonekot och sen väntar vi till lunchen och så lyssnar vi på lunchekot, så följer vi den logiken. Och vi inser mer och mer att det inte fungerar förstås i ett snabbare flöde. Så vad behöver ni göra annorlunda då? Ja, alltså, där kan man säga att vi inte har kommit hela vägen ännu. Vi planerar inte våra utspel efter when to tweet, utan vi planerar våra utspel fortfarande efter en gammal logik. Så där har vi fortfarande ett långt arbete kvar. Det är väl det enda man kan säga så. Mm. Men du, hur kan realtidsmedierna, eller hur har de påverkat politikerna i sig, tror du? På samma sätt tror jag att de här två, vi kan ta de här två exemplen, de får rätt många av företrädarna att bli lite rädda. De blir ganska osäkra på vad är det här för medium jag agerar i? Pratar jag, och det är samma som Joakim Jardenberg var inne på tidigare. Är det offentligt eller är det privat eller är det någonstans mitt emellan? Och det jag skriver här uppfattas ju väldigt ofta som ett pressmeddelande av gammelmedia kanske. Men det var snarare tänkt som någonting man säger till vänner, inte så seriöst. Och den där gråzonen som finns just nu tror jag skrämmer vissa av våra företrädare lite grann, att de inte riktigt vet eller vågar säga saker på nätet för att de tror att det kommer att uppfattas på ett visst sätt. Och det gör det också. Och där tror jag det kommer att ske en förändring åt båda hållen. Att dels så tror jag att traditionell media kommer att sluta betrakta Twitter-uppdateringar så som programförklaringar. Och dels tror jag att vi kommer att bli lite mer vaksamma på vad vi faktiskt säger och vad vi skriver i de här kanalerna. Mm. Så det är nog en dubbelriktad förändring som kommer att ske där. Och där är vi inne på politikerna som personer. Men om vi tittar på politiken då, hur kan den påverkas av valflödet? Jag tror det kommer påverkas jättemycket, men jag tror inte att valrörelsen är det tillfället när det sker.
Vi får ganska ofta så här kritik för att men ni är ju inte i dialog på riktigt. Ni lyssnar inte på vad vi säger. Man kan inte komma med politiska förslag via nätet. Och där svarar så här, nej, det vore odemokratiskt av oss att frångå våra kongressbeslut och bjuda in människor till en öppen, till att öppet lägga förslag eller rösta på nätet i det här läget. Och vi får kritik för att använda de här kanalerna för att kampanja. Och mitt svar där är så här, ja, det är valkampanj. Det är det vi gör just nu. Däremot en riktigt spännande sak är ju, hur kommer vi att använda ny teknik de närmsta 4 åren efter valet? Vad kommer att hända då? Hur kan vi, för jag ser ju enorma utvecklingsmöjligheter, en revitalisering av hela politiken och hur vi gör politik. Och där är det ju bara hoppas att partierna inte ser det här som en, bara som ett kampanjverktyg för att nå ut, utan man faktiskt tar tillfället och påbörjar en dialog nu där inte syftet med dialogen är att nödvändigtvis att få folk att lägga förslag, utan där man inleder en politisk samtal som kan fortsätta och som i längden kan förändra politikens villkor ganska mycket. Så det är min förhoppning. Så. Nu jobbar du för Socialdemokraterna. Förlåt, den här. Ska vi börja. Bland de andra partierna, förutom Socialdemokraterna, vilka konkreta bra exempel har du sett av att använda sociala medier? Ja. Nej, men så här. Jag tycker faktiskt att alla är rätt duktiga. Och grejen är att det är ju inte så fancy. Det är inte så mycket att titta på oftast. För det handlar om en ganska så här, en distribuerad närvaro. Att vara duktig på sociala medier är inte att ha en centralt orkestrerad kampanj där jag skickar ut tweets till 100 personer som twittrar dem vidare. En bra sociala mediekampanj är ju att vi utbildar våra företrädare, att vi får dem att förstå hur man ska använda kanalerna, att hjälpa dem att komma igång, att hjälpa dem att vara i dialog. Och där tycker jag att alla partierna har gjort ett ganska bra arbete. Sen tror jag att under valrörelsen så klart vi kommer se ett antal mer spektakulära och coola saker i formen av allt från iPhone-appar till mer eller mindre banbrytande online-kampanjer. Och där tror jag, alltså, vill gissning, Centerpartiet har rätt mycket pengar, de är rätt duktiga. Det är inte osannolikt att de kommer göra någonting som är ganska, ganska coolt. Så. Jag råkar se en kille som brukar jobba med Centern står här uppe och flinar nöjt. Du, om man gör något riktigt kast då i valrörelsen när det gäller just sociala medier, vad skulle ett skräckexempel vara? Ja. Eller vad är liksom ajaj? Alltså AI är ju att konsekvent använda det som, alltså, att inte vara i någon form av dialog. Men det syns ju inte. Alltså, så att det är ingen som kommer sätta dit folk. Det vi har sett hittills där människor har åkt dit på, det är ju när de har gjort ut spel som har varit kontroversiella. Och det där en annan intressant är att sociala medier får ju lite konsekvensen att vi har haft en perifiering av politiken under de senaste åren. Och det som händer här är att vi bryter lite genom att ta bort så här filtrerna mellan politiken och medborgaren. Och så etablerar vi en massa direktkanaler. Och det skapar ju möjligheter för fantastiska saker. Och det skapar ju möjligheter för ganska katastrofala saker. Framförallt kanske partier som har en erfarenhet av att ha en ganska trattad kommunikation utåt. Och då, och då nu har jag bytt till att flera politiker och säger så här, men vi som socialdemokrater har ju en erfarenhet av ett gräsrotsarbete och är väldigt duktiga på att liksom, ja, bla bla bla. Så. Men det finns alltså än så länge inga riktiga varningstecken i valrörelsen som du ser det, utan det kan bli ganska spännande att följa, låter det som, de politiska partierna i form av vad som kan dyka upp fram till valet i september. Ja, det tycker jag. Jag tror att det kommer vara spännande. Samtidigt måste vi måste sänka ambitionsnivån lite så. Det är inte sociala medier som kommer avgöra det här valet. Det är politiken och vår förmåga att förstå i alla kanaler. Och där är sociala medier en liten skärva. Men när man i efterhand så här bedömer, ja, men vad var det som gjorde att, ja, vad det avgjorde valet, så kommer man lika gärna kunna... Kommer ju lika gärna kunna säga att, ja, men det var hundägarna som avgjorde valet, eller det var de som äger
ja, någon sorts konstig katt som avgjorde valet. För att i slutändan så, men blir det tillräckligt tajt, så är det ju varje liten grupp som kan identifiera som röstar mer eller mindre på något sätt. Tack så mycket, Hampus. Tack så mycket. Hundägarna avgjorde valet. Jag kan se rubriken. Det är också så att det politiska samtalet kan rangordnas och kategoriseras i realtid på ett annat sätt än tidigare. Här bredvid mig står Martina Lind som har startat och driver politometern.se. Kan du berätta vad det är, politometern? Det är en sajt som samlar alla Sveriges politiska bloggar. Så vi har idag ungefär nästan 1900 bloggar som är framförallt partipolitiska bloggar men även fristående politiska bloggar. Kan det här på något sätt ge, tycker du, en ny bild eller annorlunda bild av hur det politiska samtalet ser ut i Sverige? Ja, det ger väldigt många nya bilder skulle jag säga när man samlar ihop alla bloggarna och mäter dem och rangordnar dem på olika sätt. Bland annat så kan man ju söka på olika frågor och när man gör det så blir det ju en sorts ultra transparens. Man kan se om man söker på småföretagande och entreprenörskap att det inte är de frågorna som engagerar Socialdemokraterna mest. Och om man söker på rättvisa och jämställdhet så blir det väldigt transparent att det är frågor som inte engagerar till exempel Moderaterna så mycket. Och sen innan jag drog igång den här sajten så uppfattade jag att många hade en bild av bloggosfären att det var mycket högermän, typ Carl Bildt, Dick Eriksson och lite vänsterradikaler, typ Ali Esbati och Jinge som dominerade. Men det jag tycker att vi verkligen har etablerat nu. Dels så ser man bland annat hur otroligt starka Socialdemokraterna är i sociala medier och duktiga. Men man ser också hur stark hela partipolitiken är. Alltså svenska politiker älskar att blogga och har verkligen tagit bloggmediet till sig. Och jag skulle säga att de flesta av de här 1870 bloggarna är verkligen jättebra bloggar om riktiga, viktiga frågor som människor bryr sig om och som inte ryms i vanliga, gamla, tråkiga medier. Vad händer då när vi får syn på hur samtalet ser ut? Som du säger att jaha, så här ser Socialdemokraterna ut, så här ser samtalet i Moderaterna ut och så vidare. På vilket sätt påverkar det den vetskapen, tror du, politiken? Ja, hittills så har väl inte den vetskapen riktigt sipprat ut. Så den effekten väntar vi väl lite grann på fortfarande. Men en effekt, alltså vi har ju bland annat en topplista där vi rankar bloggarna efter hur inflytelserika de är. Och det där är ju det som bloggarna själva tycker är intressantast. För de går in varje måndag morgon och ser hur de ligger jämfört med de andra. Och vem som ligger över och vem ligger under och går upp och ner. Och det tror jag har haft en ganska stark effekt. Dels för att man ser till exempel att Socialdemokraterna och Piratpartiet är starka. Man ser också att Sverigedemokraterna till exempel är väldigt svaga. Att det lite grann har liksom dödat den där myten om att de är så otroligt duktiga i sociala medier, vilket de inte är. Du ser det på dina listor att de inte är detta, eller? Ja. Ja, precis. Och sen så tror jag också att det har förändrat lite grann synen på de här politiska bloggarna. Att förut så ansågs det vara lite kufiskt att blogga. Och det har väl Emma Opassande, när hon vann stora bloggpriset, så tackade hon Carl Bildt för att han hade fått hennes familj och vänner att se henne med lite andra ögon. Men det där, liksom, när man blir utsedd till den mäktigaste bloggaren i sitt eget parti, då blir man sedd sen på ett lite annat sätt i sitt eget parti. Och jag tror att de bloggarna som toppar mina listor, de blir behandlade med lite mer respekt nu än vad de blev förut. Så att på så sätt så dels synliggör det inflytandet de har, men sen tror jag också att det stärker inflytandet. Ser vi också en ny väg upp mot partitoppen här framför oss? Ja, absolut. Och ja, jag menar, ja, absolut. Och jag tror att till exempel Mark Klamberg som kommer senare här i programmet, han är ju den absolut mest inflytelserika bloggaren som är medlem i Folkpartiet. Och jag tror att det har påverkat hans status i partiet ganska mycket i positiv riktning. Tack så jättemycket, Martina. Politometern.se alltså.